Det är klart för start. V86-3, V65-1 och Bergsåkers V3 avdelning 1. Nu har de 100 meter till start. Där släpper bilen fältet invändigt, försöker nummer 1 Kom Äger. Utifrån kommer också nummer 5 Gimme Moneyback. Gimme Moneyback nummer 5 tar hand om ledningen, får på utsidan nummer 6 Alicia Vibb. Ger då upp de planerna att pressa sig till ledningen. 5 Gimme Moneyback sitter i ledningen. Har Kom Äger i ryggen ner som trea på innerspår. Nummer 6 Alicia Vibb. Fram då som första häst i ett andra spår. Nummer 2 Benromack. Varit galopp i inledningen där i utgången av svängen. Vi har dem strax upp till 500 meter med nummer 5 Give Me Money Back. Öppnar 500 meter på 1.12,6. Första häst i andra spår, nummer 2 Benromack. Vi har där i andra paret utvändigt nummer 9 Love Ain't Easy. Det har varit markförlust för nummer 3 Pineapple Boy. Vi har där också nummer 10 Lasha På som skuggas av nummer 11 Höving Star. Vi har också haft en litet markförlust för nummer 4 Erko Speedy. Vi har också i avslutande i ett andra spår, det gör nummer 7 Rely On Me. När vi nu har dem upp på den sista bort i långsidan med nummer 5 Give Me Money Back. Då kommer attacken ifrån nummer 3 Pineapple Boy med Daniel Wäjersten. Då kommer attacken ifrån nummer 9 Love Ain't Easy. Vi öppnar varvet på 1.13,6 och i ett höj så kommer den nummer 9 Love Ain't Easy pressar och tar över. Galopp längre ner för nummer 4 Erko Speedo. Nummer 9 Love Ain't Easy har en längd till godo nu när den går in i slutsvängen bakom där. Försöker nummer 5 Give Me Money Back. Försöker där också göra nummer 10 Lasha På. Love Ain't Easy verkar ha ryckt åt sig 2-3 längders ledning nu. Långt ut provar också nummer 11 Höving Star. Men in mot upploppet kommer nummer 9 Love Ain't Easy. Bakom jagar nummer 11 Höving Star som har bra fart under hovarna. Love Ain't Easy har fortfarande några längder till godo. Vi avslutar det här loppet med att säga nummer 9 Love Ain't Easy. Per Linderoth, Björn Rucklinger tränar.